Det var ett tag sedan. Där står han. Ja. Och nu ska vi se om jag får ut den. För jag har faktiskt inte rullat ut den på många år. Framhjulet har låst sig. Aj! Jag kan inte fatta hur jag fick in den här cykeln. Det går roligt, Conny. Ja, jag är så jävla dålig på det här så att det inte är klokt. Ja. Var är den ifrån, sa du? Det är en Honda 750 Four. Den köpte jag när jag var 19 år. Har du kvar skinnstället? Jajamän. Vart är det då? Då ska jag faktiskt ta fram det. Fan! Var hade du skinnstället någonstans då? Nu ska jag hämta skinnstället faktiskt. Hallå? Åh, för tusan. Antingen är det skinnet som har krympt eller är det jag som har blivit mer bredaxlad. Hallå? Hallå? Hej du, jag har plockat fram här som du ser. Ja. Den var ju snyggare än vad jag trodde. Och vad trodde du det var? Jag trodde det var en gammal häck. Nej, men den har fått lite stryk. Du vet, hjulet snurrar inte. Ska du köpa en skinnställ då? Nej, det är ju det som är lite retro. Ja, jag tycker inte de nya motorcyklarna heller förringar. Det är mycket skönare former. Det är mycket mer kvinnliga former kan man säga på motorcyklar och gamla bilar. Elvis Presley och det är som att man känner sig lite trygg. Nej, men här är det. Här är något intressant. En gammal Hallands Nyheter. Ja. Så såg den ut. Just precis. Ja. Så, då ska du upp på flaket då. Ja! Träflak. Ja. Men, jag ska lägga en planka på här, tänkte jag. En liten brädbit. Så, sätter du foten där ända. Ja. Kommer det här funka, tror ni? Ja. Nej. Ja, då kör vi igång! Det går ju inte. Nej. Nej, fy fan. Den ska iväg. Stiligt. Ja. Det var ett jävla jobb.